Hördes det? Ja. Här. Här går man. Här går man. Det är det som gäller va, när man är ute och går va. Om man hittar den här skylten. Här går man. Iho! Du känner väl här går man. Här går man känner dig. På blåa skylten står han och visar dig och mig. Yeah. Här går man. Här går man. På vita strecken får man. Yeah. Här men inte där. Hey. Här men inte där. Här går man på vägen. Ja, ni hajar säkert vad som gäller. Man måste gå på de vita strecken. Här går man skylt är det som gäller va? Här går man. Om man ska gå över gatan. På övergångsstället. Du känner väl, här går man. Här går man, känner dig. På blåa skylten står han och visar dig och mig. Här går man, här går man. På vita strecken får man. Här men inte där. Här men inte där.